De här pengarna har vi fått som en gåva. Jag sa para finns, jara finns, susa genom molnen som jag Aladdin. Trolla bort ditt liv, sim, salabim. Gary tappar luft, bitch, andas in. Allt hon såg var rep upp, alla in. Jag har mer game än baba min. Nytt bläck, samma skinn, vänsterkrok, bara bing. Jag heter Katarina, jag är 33 år. Bor i Stockholmsförorten Rågsved tillsammans med min fästman och vår ettåring. Jag är fysiker, lärare och sedan 3 år tillbaka partiledare för Piratpartiet. Låta rappers borde be en snabb bön. Universal Music borde gett mig fucking fast lön. Hälsa vakten fuck kön, för allt jag gör är paffgrön. Med grabbarna som saffrön, i jorden sen vi appön. More, jag sa para finns, jara finns. Susa genom molnen som... Ta tillbaka vårt privatliv och börja granska makthavarna. Sluta misstänkliggör och börja bygga möjligheter. Inför basinkomst. Använda centrerad IT för vår välfärd. Ingen ska behöva dö i onödan. Avkriminalisera drogbruk och legalisera cannabis. Finns susa genom molnen som jag Aladdin. Trolla bort ditt liv, sim, salabim. Gary tappar luft, bitch, andas in. Allt hon såg var rep upp, alla in. Jag har mer game än baba min. Piratpartiet. En politisk rörelse för framtiden.